grundpositionen för långfärdsskridskor. Och nu tog vi, nu står du ganska rakt upp så. Och sen ska vi krumma ihop dig. Och sen så in med magen så där så att du inte svankar. Och sen när du tittar neråt nu, då ser du ditt knä som är förbi tårna där. Så att du gömmer tårna. Och då är du i en position. Brukar det kännas så här när du åker skridskor? Ja, du kan gå upp och ner lite olika högt. Så där. Beroende på vilken fart du vill ha. Och där ser man ju liksom så tydligt att när du böjer benen här så har man ju mycket mer att trycka ifrån med om du står högre upp. Om du ställer dit, går upp lite, Tove. Där. Du är inte så mycket att flexa. Utan om du sjunker ner igen till din favoskridskoposition. Här har han ju liksom en decimeter till att trycka ifrån med. Och det gör ju mer fart. Och då går det åt lite mindre energi. Ja.